nu börjar vår lilla resa här. Vi ska ju åka enpetarmoped emellan Vänern och Vättern, så emot Töreboda hållet. Där startar vi. Ett tillägg efter Göta kanal, den där dragvägen som de drog båtarna förr i tiden, när tiden begav sig. Jaha, nu har vi packat av mopederna. Nu ska vi börja på att puttra lite efter kanalen. Nu ska vi försöka få i oss lite mat. Vilken sida om. Jag är också lite osäker, men... Tur att Lasse är med så vi inte kommer så fort fram. Ja, tack.
Men du, den satt fast. Ja, ja men här. Den... Måste ni skåda? Ja, vi letar på det här boendet och så. Ja, vi letar på